här är nyheter från VK på 100 sekunder. Umeåhotellet You and Me har gått till final i tävlingen Gold Key Awards om världens bäst designade hotell och hotellrum. Finalen avgörs den 9 november i New York. När Kristina Sundström var 25 år drabbades hon av en ovanlig sjukdom som innebar både kraftigt försämrad syn och neurologiska problem. Men Umeå kommun anser inte att Kristina är tillräckligt sjuk för att få personlig assistans. Istället får hon en ledsagare mindre än en timme per dag. Jag har inget liv och jag kan inte göra något när jag vill göra något. Ja, jag gråter mycket. Jag vill inte leva så här tills jag dör. Idag var det regnbågssagostund på Umeå stadsbibliotek med anledning av Prideveckan. Bakom sagostunden står Brytiga böcker, ett projekt som jobbar mot diskriminering och begränsande normer. Allt fler har upptäckt den nya träningstrenden i Umeå, att gå eller springa upp och ner för Bräntbergsbacken. VK hängde med när Birgitta Boberg hade sitt träningspass. Och hetast idag är Magnus Englund som tog sig vidare till kvällens kvalfinal i Idol där han får sällskap av ännu en umebo, Simon Sion. Alla inslag hittar ni som vanligt på vk.se. Trevlig helg!